Ni har ju satsat stort på marknadsföringen i år med Veland-koncernen. Berätta, vad är strategin bakom? Strategin bakom att satsa svårt på marknadsföring i år har varit att den stora pucken har varit att bygga varumärke. Att samla ihop våra utställande underleverantörsbolag i en och samma monter. Hjälpa de mindre bolagen också att föra fram sitt budskap och att se kunder och besökare som en stor resurs där vi kan leverera en mängd olika lösningar och produkter. Och så har ni bytt hall också, och det har inte undgått någon, tror jag, som har varit på mässan, att det är det nya A. Det är det nya A, utställarna hittar oss också, såväl som kunder och besökare. Är det till och med så att nya besökare har hittat er som inte har varit i en monter förut? Ja, det tror jag. Mycket kanske till stor del av att vi står med fler bolag i montern, flera dotterbolag. Vi ser synergieffekter mellan att vi har flera bolag i montern, och det spiller över lite på kollegorna i koncernen, som där kunderna ser oss kanske som en mer komplett leverantör med kompletta lösningar och andra produkter som inte känner till att vi hade. Vi är en ganska differentierad koncern med många olika branscher. Jag tror vi fått fram det budskapet bra på den här mässan. På mässan så finns det ju många utställare som är lite mindre och har mycket att göra, och man kanske nerprioriterar det här med marknadsföringen. Har du något tips till dem? För jag vet ju att ni har lyckats ganska bra, eller stämmer det? Ja, vi är jättenöjda med detta. Marknadsföringen är en väldigt stor del. Vi har varit ganska ödmjuka tidigare. Men med detta steget vi har tagit från halv A till halv D, så tror jag vi vill säga att vi är duktiga. Vi vågar säga att vi är duktiga, och folk har lyssnat.